trickfilm med extra material. Där vi gör sådär som du sa först, att vi går upp på... Tudelo! Den här trickfilmen har vi gjort så här, att den här miljön där vi befinner oss nu finns inte här egentligen. Utan vi är i det här gröna rummet. Hur har vi då gjort det? Jo, vi byter ut det här gröna mot en bild som vi har filmat på ett helt annat ställe utomhus. Där det finns människor, det finns bilar. Men i den här gröna miljön, där har vi en liten bil som vi kan få se ut som att den faktiskt står i den här andra miljön som är utomhus. Mm. Att det är en riktig bil, helt enkelt. Precis. Att det är en leksaksbil. Mm. Och sen måste ju Malin låtsas som att hon befinner sig i den här vanliga världen fast att hon ska se ut att vara en jätte. Det är med den handen. Låtsas som att det är någonting i vägen här då. Mm. Och som ni ser, det är ju inga hus här. Jag ska låtsas att jag ser hus, det är jättekonstigt. Mm. Jag tror jag lyckades ganska bra. Ja, mycket bra. Du snor en bil helt enkelt. Biltjuven kallar vi den. Exakt. Du tittar på Barnkanalen.